Jag sjunger på normalt sätt, eller liksom mick. Vet ni varför Lemmy hade micken så här? Ja. Varför sjöng han så här? Det vet han. Vet du det eller? Ja, varför då? Nej, du visste inte det. Nej, det var han sa alltid så här. Then I don't have to look at your ugly fucking faces. Det var bara en som kunde get away med det. Ja, vi saknar mig nu. Jag saknar varje dag. Jag hade så jäkla kul i 25 år. Jag kände mannen i 34. Och det vi är ute och gör med det här lirar lite mot en låta. Det är liksom för Lenny. Phil Taylor, Eddie Clark, Virgil och Spelman i svensk. Jag kunde inte göra det utan William Dickborn och Victor Skatt. Så det är de här på. Hoppas ni har lika kul som vi. När vi kom in här idag så fick fan vilken häftig lokal. Så här skulle vi ha i Göteborg, men det har vi inte. Ja. Ja, jävlar, det är klubben ner också. Här kommer de en stund. Tack för oss. Ja, den sagnar den sen. Men vi måste lira lite Ace of Base också, okay? I see the sign, okay. I see the bloody sign.